Att människor arbetar, det är inte bara avgörande för att samhället ska fungera. För individen kan ett jobb innebära att man går från hopplöshet till att se en framtid. En känsla av att man kan vara med. Ofta är det början på förändrad livssituation som kan skapas. Det är just därför vi startade Centrumakademin. Det är ett koncept som skapar förutsättningar för att människor ska få en extra chans. Validerad praktik på Frölunda torg har utvecklats till att vi nu också startar akademier runt om i Sverige. Begreppet heter nu Talangakademin och omfattar långt fler branscher och möjligheter än vad vi hade tidigare. Tillsammans med fastighetsbolag blir det här ännu en chans att ta sig in i samhället för de som inte lyckats tidigare. Jag tycker det är en självklarhet för alla arbetsgivare att vara med och hjälpa till och integrera och hjälpa dem som har tuffare förutsättningar att komma ut i arbetslivet. Det tycker jag alla borde hoppa på och göra. När vi fick nys om det här med praktikanter från Centrumakademin så kände vi att det är en jättebra grej för oss. Det är ständigt behov av ny personal och nya utmaningar och detta var ett jättebra sätt att starta med detta. Jag var långtidsarbetslös och arbetssökande. Och var nedstämd på grund av det. Men nu är jag glad och lycklig för att jag fått anställning. Tycker mina arbetskamrater är underbara. Lärt mig allt. Varit jättesnälla, hjälpsamma. Centrumakademin har skött allt administrativt arbete så jag har inte behövt fylla i ett papper. Och det har sparat jättemycket tid och energi för mig så att jag kan lägga all min fokus på att handleda och vara i drift med Omran. Centrumakademin betyder för mig mycket. De hjälper mig att fick praktik. Jag har fått nya kompisar, de pratar svenska, min kollegor. Och måste jag alltid bli glad. Och glömma inte den. Min chef alltid säger till mig, glömma inte att bli smilligt länge. Nu står han och briljerar i kassan. Bra säljare, jätteduktig i kaffet och gästerna älskar honom. De är raka i ryggen, de vågar prata med kunder och våra medarbetare. De är med oss i gänget på ett helt annat sätt än var dag ett. Så att det är en jätteskillnad. Det startas nya akademier runt om i Sverige under paraplyet Talangakademin. Köpcentrum och fastighetsägare står i kö för att delta. Man vill göra skillnad på riktigt, men framförallt, konceptet bidrar till att skapa en hoppfullhet, en känsla av att man är med och bygger ett samhälle för människor som behöver komma in. Det är bara att göra. Det är inte svårt det här.